I veckan så arrangeras det stora demonstrationer i Togos huvudstad Lomé mot att Gnasingbe-dynastin, först pappan och sen sonen, har innehaft makten i över 50 år. Och förra veckan, när människor demonstrerade på Togos gator, så bemöttes de av våld av säkerhetsstyrkorna och två personer sköts ihjäl och tiotal skadades. Togo ligger mellan Ghana och Benin och landets långsmala form vittnar om att det har en historia som en buffertzon mellan olika kolonialmakters intressen. På sin bredaste punkt så är landet bara 10 mil brett. Togos form speglar också landets historia. På 1800-talet var Tyskland skyddsmakt över det som då kallades för Togoland. Men efter Tysklands nederlag i första världskriget så delades området upp mellan England och Frankrike. Och efter en folkomröstning då människorna i den östra halvan, dagens Togo, fick folkomrösta så valde de att bli en republik inom det franska samväldet under namnet Togo. 1960 blev Togo självständigt, men landets första folkvalda president, Sylvius Olympo, han blev mördad. Och Gnasingbe Eyadama tog makten i en militärkupp 1967. Och sen styrde han landet i 38 år, fram till 2005 då militären utsåg hans son som efterträdare. Men det möttes av stora protester och val arrangerades vilka sonen vann. Och han vann också valen 2010, 2015 och har vunnit alla presidentval sedan dess. Oppositionen har ofta bojkottat valen och har de inte gjort det så har de anklagat dem för att vara riggade. Men Europeiska unionen, den afrikanska unionens valobservatörer och ECOWAS har bedömt valen som fria och rättvisa. Det styrande partiet har idag en majoritet i parlamentet och efter veckornas stora demonstrationer av oppositionen så har de också fått ut de egna anhängarna på gatorna. Under våren i Togo så har universitetsbyggnader eldats upp och de protesterande har bemötts med tårgas och skarp ammunition. När jag själv var på plats vid Togos universitet Lomé och pratade med studenter så berättade de att de var rädda för att demonstrera. Att människor hade gripits och att det var en spänd stämning som låg som en våt filt över allt arbete på universitetet. En annan av demonstranterna som jag träffade, han hette Donat Sien och han var medlem i oppositionspartiet. Han sa att han hade gett upp om politiken. Han trodde inte att något oppositionsparti skulle kunna erövra makten. Utan istället så hoppades han på en ny form, någon typ av social rörelse. Hela den här frågan om presidenter och deras mandatperioder, det är en brännhet fråga på kontinenten. I januari så tvingades Gambias president, Jammeh, efter 21 år i landsflykt efter att ha förlorat ett val mot Adama Barrow. Två år dessförinnan så störtades regimen i Burkina Faso. Och även i Burundi har unga demonstranter visat sitt missnöje med ledare som vill regera i evighet. Nu kan det vara Togos tur.